Vi la förslaget av ett antal olika skäl och anledningar. Som du sa, Johan, nuvarande lagstiftning är från 1995. Vi har siffror på att ungefär 1% av europeerna hade, inte ens riktigt, nästan 1% av europeerna hade varit inne på internet då. Ja. Det fanns ju till och med musikgrupper som skrev låtar till Melodifestivalen om The World Wide Web för att det var så populärt och så vidare. Och jag tror inte de skulle göra det just idag, för det är inte helt nytt längre. Så har du ett regelverk som bygger på 1% av som bygger på den verkligheten, dåtidens verklighet, så det är klart att du måste se över det med tanke på det som har hänt. Skulle du kunna liksom definiera vilka områden inom det här förslaget eller vilka typer av förordningar eller regler har man velat ändra på om man jämför med ursprungsförslaget? Det finns ett antal centrala begrepp. För att ett företag ska få hålla på och liksom joxa med personuppgifter så måste det finnas en laglig grund för det. Och i förslaget från kommissionen så fanns det, man kan säga, i huvudsak två lagliga grunder. Den ena är samtycke från den som är registrerad. Om det är mina personuppgifter och jag har lämnat mitt samtycke, liksom, ja, då får företaget göra det som jag samtycker till. Det är liksom så långt tid, det är ganska straight. Och den andra grunden är legitimt intresse. Och då är det liksom att om ett företag har legitimt intresse av att använda någons personuppgifter, ja, då behövs inte samtycket. Vi tycker i grund och botten att det är jättebra att man tar ett initiativ och tittar på den här, nu inte så gamla lagstiftningen, men som kom i den andra tiden, 95. Det är jättebra, det behövs. Och kan vi också göra vinster genom att harmonisera regelverk över Europa, det är också bra, naturligtvis. Men ja, jag är inte förvånad över att det kom 4000 förslag i parlamentet, för det här är ett jättebrett område. Personuppgifter idag, som ni vet, hanteras ju av varje litet företag, olika branscher, den ideella föreningen, organisationer, multinationella företag. Överallt i samhället finns det hantering av personuppgifter. Alltså, vad är en personuppgift? Jag är uppenbarligen liksom, personnummer, det är en personuppgift. Mitt namn, Christian Engström, ja, det är en personuppgift. Men såna här IP-nummer är ute på nätet. Det är en jättekänslig fråga. Alltså, en del IP-nummer är verkligen att betrakta som personuppgifter. Alltså, när jag tankar ner saker från nätet, då är det liksom IP-numret som, ja, olika organisationer intresserar sig för. Och liksom, ja, är väldigt personligt. Samtidigt, en ryslig massa IP-nummer, de går ju till olika printrar eller växlar, och det finns liksom ingen person knuten till dem alls. Så det är jättesvårt liksom, var man gör gränsdragning åt det hållet. Det är väldigt viktigt i det här skedet nu att ambitionsnivån upprätthålls. Det finns en grundtanke med det här. Och grundtanken är faktiskt skyddet för våra personuppgifter. Och det här får inte gå tillbaka till någon form av den gamla lagstiftningen lite plus. Va? Utan ambitionsnivån måste vara god och hög här. Och jag tror ändå det kommer att landa där också faktiskt.